Hej! Den här presentationen kallar jag för Vägen till europeisk dominans. Och det är en slags bakgrund till kursen Historia 1b där jag inte riktigt har möjlighet att gå in i detalj på den tidigare historien. Men jag tycker att det är viktigt att ge någon slags bakgrundsskildring till det som händer från slutet av 1700-talet och framåt, då industriella revolutionen och franska revolutionen och så, som i mina kurser ofta får utgöra startpunkten för historia 1b. Den här översikten handlar om historien från 1200-talet ungefär fram till mitten av 1700-talet. Och utgångspunkten här är just frågan om vägen till europeisk dominans. För sen när vi går igenom då industriella revolutionen och franska revolutionen, då är det väldigt mycket Europafokus. Och det kräver sin förklaring, tycker jag. Varför blir Europa så viktigt där i slutet av 1700-talet? Och det är det den här presentationen ska försöka visa på. Utgångspunkten är världen i någon gång i mitten av 1200-talet, och då ser den ut så här. På den här världskartan så är de amerikanska kontinenterna inte med, utan det är alltså Europa, Asien och Afrika som jag tar upp och fokuserar på här, som ofta brukar kallas tillsammans då för den gamla världen. Det är de här människorna i de här områdena kände till varandra någorlunda, medan Amerika inte var känt av dem vid den här tiden. Tittar vi på den gamla världen då i mitten av 1200-talet, så kan vi se att det domineras av det gigantiska mongolimperiet i Asien. Och det är den politiska dominansen, det mongolimperiet. Den ekonomiska och kulturella och tekniska utvecklingen dominerades av Kina och Indien, som båda antingen ingick i eller var i nära anslutning till det här mongolimperiet. Men det var i de områdena som den största ekonomiska och tekniska och kulturella utvecklingen skedde. Och på 1200-talet, det finns en del historiker som talar om det här som en första globalisering. Det kan man väl diskutera, för eller ett problem är att Amerika inte var med i det här alls då förstås. Men i alla fall som någon slags förstadium till globalisering. För det som sker är att det blir en väldig massa handel från då de här ekonomiska centrumen Kina och Indien. Och den här handeln gick genom två huvudsakliga rutter. En inlandsväg som gick genom mongolimperiet och kontrollerades av mongolimperiet. Och sen en sjöväg då. Och det var då Indiska oceanen som var den viktiga handelsrutten där. Så ja, det är det de här röda pilarna visar. Och det här, den här handeln över Indiska oceanen innebar då att även Östafrika och Nordafrika, den islamiska världen, kopplades in i det här systemet. Och alla de här områdena utvecklas väldigt mycket under den här tiden. Det blir mycket rikedom, mycket kulturell utveckling, mycket teknisk utveckling. Europa är vid den här tiden ganska utanför det här systemet. Det är liksom lite efter och bortglömda uppe i kanten där. Men européerna är lite grann med, framförallt via de italienska handelsstäderna som handlade då med folken i Mellanöstern och i Nordafrika. Så är de också lite med i det här, och det här innebär att européerna är medvetna om att det här förekommer. De handlar lite grann, men är ganska efter den övriga världen här. Däremot så vill européerna förstås gärna få mer del av den här handeln. Och det är det som så småningom då driver den här, de här europeiska upptäcktsresorna. Det är att européerna vill försöka få en större del av den här handeln. Få kontakt med Kina och Indien direkt. Det som sen händer är att
Det här systemet som var uppbyggt på 1200-talet, det drabbas av en väldigt stor kris på 1300-talet. Jag brukar kalla det för den gamla världens kris, därför att det här är någonting som gäller över hela det här området egentligen. Och den består av flera olika delar, den här gamla världens kris. Bland annat så är det problem med jordbruket och så. Men den mest lättidentifierade faktorn här är en pestsjukdom. Den som i Europa brukar kallas för digerdöden. Som kom till Europa i mitten av 1300-talet. Och ofta brukar digerdöden beskrivas just som utifrån ett europeiskt perspektiv, att det drabbar Europa väldigt hårt. Men om vi höjer blicken lite, så är det så att den här pestsjukdomen var inte bara i Europa. Någonstans kom den ifrån. Och här ser vi just en karta över varifrån pesten antas ha kommit. Vid den här tiden, från 1320-talet och framåt, så är det alltså pestutbrott i flera olika områden innan Europa drabbas. Och det är rätt betecknande då att det är Kina som först, redan på 1320-30-talet, drabbas av en omfattande pest. Massa människor dör, och sen liksom några år senare så kommer det till Indien, och sen ytterligare några år senare i Mellanöstern, och sen kommer det till Europa. Och den slutsats som man kan dra här är ju då att pesten har sitt ursprung i Kina någonstans, och sen så har den spritt sig mer längs de här handelsvägarna. Den här pesten är oerhört förödande för alla samhällen som drabbas av, inte bara Europa. Och det är det som är lite min poäng här. Att dels får det här politiska konsekvenser, det här mongolimperiet faller samman. Men sen är alltså förödelsen väldigt, väldigt stor. Och det här blir lite som en slags utjämnare över hela det här området. Alla samhällen drabbas väldigt hårt av det här. Och ja, Europa drabbas också hårt. Men globalt sett då, så innebär det att det blir en slags... Ja, det har vi i Europa. Pestspridningen i Europa. Globalt sett så innebär det här att det blir en slags utjämning. Att eftersom Indien, Kina och Mellanöstern har drabbats av den här pestsjukdomen, så har de tappat sitt försprång ganska mycket. Det går väl att diskutera i detalj exakt hur mycket de har tappat sitt försprång. Men när samhällena som drabbats av pesten ska försöka starta om igen, då är det lite mer jämnt startfält på något sätt. Att alla har drabbats av den här pesten, och så ska de försöka återuppbygga sina samhällen igen. Och då är försprånget som Kina och Indien hade, även Mellanöstern, inte riktigt lika stort längre. Så det är en faktor som spelar in för att Europa så småningom kommer fram och kan bli dominerande. De som tidigare var dominerande drabbas väldigt hårt av den här pesten. En annan faktor är spridning av idéer och teknik. Och här gör jag det ganska kortfattat. Jag tar upp några konkreta uppfinningar som sprids och kommer till Europa. Och de absolut mest kända och som brukar ses som mest betydelsefulla är då dels krutet, dels kompass och teknik för att bygga bättre fartyg med bättre segel, och dels papper- och boktryckarkonst. Av de här så kommer nästan alla från Kina. Krut, kompass, papper och boktryckarkonst uppfinns från början i Kina. Fartygstekniken är framförallt utvecklad av araberna som seglade över Indiska oceanen och hade del i den här handeln. Men min poäng här är alltså att alla de här uppfinningarna uppfinns utanför Europa. Men europeerna, som ju är medvetna om att de är väldigt efter och inte har utvecklat de här sakerna själva, de tar till sig de här när de får reda på dem. Och de här teknikerna, de kinesiska uppfinningarna, sprids ju med det här mongolimperiet, så kommer de till Europa. Och europeerna tar till sig de här
uppfinningarna. Och sen tar de och vidareutvecklar de här. Och alla de här blir väldigt centrala för det som sen sker när Europa ger sig ut och upptäcker och ska så småningom ta över Amerika. Kompassfartygsteknik helt avgörande för det. Krut för att ge militära fördelar. Papper- och boktryckarkonst både för naturligtvis kartritning men även för spridning och lagring av information. Alla de är jätteviktiga. Men då kommer vi till den här frågan. Visst, européerna tar till sig de här uppfinningarna. De har ett öppet sinne och plockar till sig idéer utifrån. Men varför är det just européerna som vidareutvecklar de här? Så att de får effektivare och effektivare krutvapen till exempel. Effektivare och effektivare segelteknik och så. Och då behöver vi titta lite på Europa vid den här tiden. Om vi kollar Europa i slutet av medeltiden, 1400-talet, så består Europa då av ett otal olika stater. Småstater, det är alltså inget stort sammanhållet imperium här, som Mongolimperiet eller så, utan det är en massa småstater. Och de här håller på och konkurrerar med varandra. De konkurrerar handelsmässigt med att de vill försöka få mer del av den här viktiga handeln som kommer via Mellanöstern. Men en idé kan ju vara att försöka komma runt det där och komma direkt till Indien och Kina. Men sen konkurrerar de också militärt. De krigar mot varandra, de här staterna. Och det är den här konkurrensen som väldigt mycket driver utvecklingen. Staterna håller på och krigar och bråkar hela tiden. Och det här gör också med tiden att statsgränserna förändras. Så här ser det alltså ut. Det här är 1430-tal ungefär. Lite mer än 100 år senare så ser det ut så här i Europa. Alltså ett väldigt stort antal småstater som har försvunnit. Och det har blivit ett mindre antal stater som är territoriellt ganska stora. Men det är fortfarande ingen som är helt dominerande som kan ta över de andra. Utan de fortsätter kriga och bråka och konkurrera mot varandra. Så små stater som inte kan hänga med i konkurrensen, de blir uppätna av de andra staterna då, som växer fram och blir större och starkare. Och det är den här konkurrensen som leder till teknikutvecklingen, alltså att i stora imperier som det kinesiska till exempel, där kan en person få väldigt stor roll, kejsaren, och vad kejsaren tycker att man ska satsa på. I Europa är det så att om någon vill utveckla en bättre typ av kanon, så finns det alltid någon kung här. Om inte den franska kungen är intresserad av det, då kan man ge sig 17 på att den engelska kungen är intresserad av att understödja det här. För att den engelska kungen vill ha en fördel gentemot den franska kungen när de ska kriga mot varandra. Och så. Och det här gör att utvecklingen fortgår hela tiden liksom i Europa. Parallellt med det här så är det också en inre utveckling i Europa. Som sagt, det är konkurrens mellan stater, men det är också konkurrens mellan samhällsgrupper inom de europeiska staterna. På den här bilden så ser vi den klassiska så kallade feodala pyramiden, som är en bild av hur det europeiska samhället såg ut på medeltiden. Där man brukar dock tala om en pyramid där basen utgörs av folket som då var bönder, och sen fanns det en topp som utgjordes av samhällets elit. Det var adeln då, de här riddarna och jordägarna. Och så var det prästerna, kyrkans män. Och så i toppen var kungen. Men kungen var ju då väldigt beroende av adeln och prästerna för att få samhället att fungera. Redan från så där 1200-1300-talet så börjar ju Europa komma in lite i den här handeln med Asien och Mellanöstern och så. Och då börjar kungen få lite mer pengar från den här handeln. Det växer fram viktiga handelsstäder i Europa som kungen kan ta ut skatt och tull ifrån och få pengar för att börja bygga upp sin militära styrka
Och det här ska ju kungen använda i krig mot andra stater, men det här innebär också att kungen blir mindre beroende av de traditionella krigarna, adeln. Och det här leder till konflikter. Alltså, genom pengarna som kommer från handeln så bygger kungen upp en krigsmakt. Det gör att adeln blir irriterad för de tappar sin position i samhället, så de gör motstånd mot det här. Kungen försöker också bygga upp en egen byråkrati för att hålla reda på beskattning och sånt. Och det tar ju då ifrån prästerna deras position, för det var mycket prästerna som skötte det under medeltiden. Så då blir det konflikt mellan kungen å ena sidan och å andra sidan samhällseliten, adeln och prästerna. Och den här kampen kan sluta på lite olika sätt. Ett möjligt slut är att kungen vinner. Och då får vi det som jag här kallar för centralisering. Alltså kungen knäcker adelns och prästernas makt och bygger upp en egen statlig byråkrati med sig själv i toppen. Och de som då tidigare var inom adeln och prästerna, de får helt enkelt ingå i den här statliga byråkratin om de ska vara kvar i samhället och ha någon makt. Och folket finns kvar nere på botten förstås, och är de som betalar skatt för hela systemet. Det här kan man då kalla för en centralisering där makten koncentreras till kungen. Ofta blir det då, brukar man prata om, i Europa brukar man prata om enväldets tid när det här börjar slå igenom på framförallt på 1600-talet. Typiska länder som centraliseras på det här sättet att kungen får väldigt mycket makt i Sverige och Frankrike, som brukar vara de tydligaste exemplen. Men det här kan förstås gå tvärtom. Det kan vara så att kungen misslyckas i den här maktkampen. Och då får vi det som kan kallas för decentralisering. Alltså, kungen finns kvar men tappar egentligen mycket av sin faktiska makt. Han är mest en symbol. Istället då så blir det ett antal furstar som mer eller mindre styr sig själva. Och det är det de här röda stjärnorna representerar här då. Det är adelsmän som helt enkelt har blivit så självständiga. Så även om de formellt sett fortfarande lyder under kungen, så avgör de själva liksom om de vill ställa upp i krig, eller de kanske till och med vill kriga emot kungen och så. Ur ett statsperspektiv så är det här inte så bra, för en sån här stat då som är decentraliserad hamnar i problem när dess grannar är centraliserade. Om det då blir krig i en centralstyrd stat, så kan kungen var väldigt säker på att kunna ställa upp sin armé. Men i en sån här decentraliserad stat så är inte det alls säkert. Det beror helt på vad de här individuella furstarna gör. Så kungen kan inte riktigt avgöra det. Ett bra exempel på en sån här stat som blir decentraliserad, det är Polen. Som var en europeisk stormakt på 1500-talet. Men som tappar den här positionen under 1600-talet när riket decentraliseras. Och så småningom så blir Polen helt och hållet uppätet av sina grannar som då mer lyckas med den här centraliseringen. Det finns en tredje möjlighet också, och det är att ingen sida riktigt vinner det här, utan istället så slutar den här maktkampen i en kompromiss. Och då ser det ut på det här sättet. Alltså, kungen finns kvar och har makt, men får inte någon sån där enväldig makt som är det centrala styret. Utan kungen får helt enkelt begränsa sin makt, och en styrande församling styr liksom tillsammans med kungen. De delar på makten. Och då ingår ju ofta den här gamla eliten, adel och prästerna, i den här styrande församlingen. Men också då i en statlig byråkrati. Det här skulle man kanske kunna säga blir på sätt och vis den bästa lösningen ur statens perspektiv, just för att, alltså, problemet med centralmakten när man har en enväldig kung, det är att det blir väldigt beroende av den där individuella kungen. Är det en vettig kung så kan det funka bra, men är det en knäpp kung så kan det gå helt åt skogen.
i en sån här kompromissposition, då minskas den risken. Man kan säga att när man har både en styrande församling och en kung och att de delar på makten, då får man både fördelarna av att ha ett starkt centralstyre, men man undviker nackdelarna med att kungen kanske är knäpp. Ja, i ett sånt här system, om kungen är knäpp, då ser den styrande församlingen till att han inte kan ställa till med så mycket problem. Så på sätt och vis är väl det här det mest framgångsrika systemet. Och två länder som utvecklar det här, det är Nederländerna och England, Storbritannien. Och just Storbritannien blir så oerhört framgångsrika så att med tiden så tar alla länder i Europa och mer eller mindre försöker följa efter deras exempel, just för att de är så framgångsrika med det här systemet. Den här processen är ju en väldigt lång process. Det är ingenting som så sker över en natt, utan det här tar många, många år. Ofta kan det vara inbördeskrig i länderna och så innan det här är avgjort och så. Processen sätter igång, kan man säga, i början av 1500-talet och avslutar någon gång fram mot mitten, slutet av 1700-talet. Och då kan man säga att de länder som då har lyckats bli antingen centraliserade eller få en sån här kompromiss, de blir relativt starka, och då kan man kalla dem för territorialstater. Europas upptäckter sker samtidigt med det här. Den här inre maktkampen, inre och yttre maktkampen i Europa. Upptäckterna kan symboliseras av två personer. Dels är det ju naturligtvis Columbus som upptäcker Amerika 1492. Och Vasco da Gama som upptäcker vägen till Indien 1498. Så borde stå där. Men de kan stå som symboler för det här, att Europa som då har de här massa staterna som krigar mot varandra, konkurrerar mot varandra och vill komma in i den här asiatiska handeln, söker sig ut och försöker hitta nya handelsvägar, nya handelsrutter. Och av de här då, den som lyckas är Da Gama som kommer fram till Indien. Columbus seglats till Amerika är ju leder till något helt oväntat. Européerna visste ju inte att Amerika fanns där. Det är därför det kallas för upptäckten av Amerika. De som bodde i Amerika kände ju naturligtvis till Amerika. Men det blir så småningom väldigt, väldigt viktigt det här. För ja, det de här upptäckarna lyckas med är att de etablerar nya handelsvägar. Med fartygsteknik och så kan man, efter att Da Gama hittat vägen runt Afrika till Indien, så kan européerna skicka handelsfartyg dit. Men det går att hävda att Amerika blir ännu viktigare. För vad händer i Amerika? Jo, européerna erövrar ju Amerika. Slår ihjäl, förslavar befolkningen i Amerika. Tar Amerikas rikedomar. Och sen kan européerna dessutom börja kolonisera Amerika, alltså flytta över europeisk befolkning dit. I samband med det här, att det här kommer igång, så brukar man prata om att européerna utvecklar ett handelssystem som ibland kallas för merkantilism och ibland för handelskapitalism. De där begreppen innehåller väldigt många olika saker, men i det här sammanhanget så är det viktiga med merkantilismen eller handelskapitalismen i det här sammanhanget är just att det är staten som aktivt letar efter nya handelsvägar och understödjer sina handelsmän så att man skyddar de här. Det var till exempel väldigt hög risk att skicka en handelsflotta runt Afrika till Indien, och då kunde de privata handelsmännen, de hade inte riktigt råd att ta den risken om inte staten gick in och hjälpte och skyddade dem. Och det är det här som är själva poängen med merkantilismen eller handelskapitalismen, att det alltså är handelsmännen, dåtidens motsvarighet till företagare, och staten som samarbetar för att liksom aktivt få kontroll över så mycket handel som möjligt. Mitten, slutet av 1500-talet så har då världens handelsordning förändrats.
Det är Atlanten som blir det viktigaste centrumet för handeln. Och Europa får en nyckelposition här. För det är europeerna som har erövrat Amerika och använder Amerikas rikedomar. För vad då? Jo, de åker bort till Asien och handlar med Indien och Kina för att få Indiens och Kinas varor. I det här systemet så kopplas ju också Afrika in. Du kan se det på den här, hur det ser ut i Atlanten, där de här handelspilarna bildar liksom en triangel. Man brukar kalla det där för triangelhandeln, just att Afrikas del i det här blir att det är där européerna köper slavar som sen transporteras till Amerika där de tvingas arbeta på i gruvor och i plantager som européerna då får sina rikedomar ifrån. De som kan få kontroll över den här handeln blir förstås väldigt framgångsrika. Och vi kan se det då, om vi återgår till själva Europa här. På 1700-talet så har liksom statskonkurrensen lett till att vi har ett mindre antal stormakter. Många av de här, de allra flesta småstaterna är borta. Det är ett litet antal stormakter som kämpar om dominansen i Europa. Men ingen är stark nog att dominera de andra. Inte politiskt och militärt i alla fall. Ett land lyckas så bra med handeln att slå ut de andra länderna från handeln, så att de, kan man säga, dominerar, och det är Storbritannien som bygger sin väldigt starka flotta och med hjälp av den kan kontrollera handeln med resten av världen. Så, om vi ska sammanfatta, vad var då Europas framgångsfaktorer? Vad var det som gjorde att Europa kunde växa fram och bli dominerande när de tidigare, i början av den här perioden på 1200-talet, var ganska marginella? Ja, för det första då den här drivkraften, att européerna kände till de asiatiska rikedomarna och ville ta del av det. Det fanns en sådan drivkraft. De hade ett intresse av att försöka komma åt det där. De var mottagliga för influenser utifrån. Européerna var väl medvetna om att de inte var överlägsna på något sätt, utan snarare tvärtom. De såg med beundran och avundsjuka på de asiatiska rikedomarna och ville försöka komma i kapp. Det gjorde att de var väldigt mottagliga för yttre influenser. De fattade att ska vi ta igen det här, då måste vi kolla på vad är det de här folken i Asien egentligen har utvecklat för någonting. Och så tar de till sig det. Sen att européerna lyckas utveckla det här väldigt snabbt. Det har då med konkurrensen att göra. Just att i Europa finns det inget sammanhållet imperium. Utan det är en massa olika stater som krigar och konkurrerar mot varandra. Och det leder till en snabbare utveckling. Och där hänger ju då ihop med just maktbalansen, att ingen av de här staterna i Europa är tillräckligt stark för att erövra alla de andra och bygga ett sånt här stort imperium. Så på sätt och vis kan man säga att det är staternas relativa svaghet under den här perioden som gör att det blir möjligt för européerna att ha en så pass snabb utveckling. Och sen är det koloniseringen av Amerika. Det är oväntade upptäckten av de amerikanska kontinenterna. Och det som följer därpå då, att européerna erövrar Amerika och använder Amerikas rikedomar. Det gör att Europa får en ekonomisk tyngd som de kan använda för att handla med Kina och Indien. Annars hade de inte så mycket att komma med där. Det gör också att européerna kan kolonisera Amerika, alltså flytta över människor. Så när utvecklingen i Europa går bra och det blir stark befolkningstillväxt i Europa, då behöver inte människorna vara kvar och konkurrera om jord och jobb i Europa, utan de kan faktiskt flytta över till Amerika och ta över marken där. Där tar de över marken som då den amerikanska urbefolkningen hade. Men ja, ur ett europeiskt perspektiv så är det då en styrka.
Så, där avslutar jag den här genomgången.